Jo, nu är vi här. Jag skulle koncentrera mig att infoga diagram. Den här nu då. Så har jag den här som exempel som ni har i er bok. Bilmärke, antal modeller i större. Vill man veta förhållande mellan dessa, det är lite stort, det är lätt kanske att se just nu. Jag ska göra den till större bara, så att ni ser. Jag gör det till 15 eller 16 då. Så att, just det, den som jag har inte gjort innan. Jag ska visa bara, man kan klicka där så att man ser. Så. Vill man göra att det är exakt samma storlek på kolumnerna så kan man göra så här. Så, eller kanske den här lite till där. Så, vill man göra den i mitten så start, så väljer man där. Sen kanske till och med efter. Men ibland så ser jag inte om jag går ner. Tänk att ni har jättemycket. Så jag går ner så ser jag inte numera den där rubrikerna. Jag kan göra så. Jag väljer den. Och sen går jag till, är det visa? Ja, lås fönsterrutor står här. Och lås översta raden. Det betyder att den är låst nu. Så det spelar ingen roll hur mycket jag går ner. Den är låst. Jag vet redan vad det är, mina rubriker. Okay? Det är jätteviktigt ibland när man gör presentation till exempel. Okej, okay, nu går vi till att göra vår infoga. Infoga rekommenderade diagram. Vad ni måste göra är att ni måste välja den som ni vill. Så. Och då infoga. Vi kan titta på rekommenderade diagram. De rekommenderar den här. Det skulle se ut så här. Så om jag väljer den. Så har jag här nu. Så jag ser förhållande mellan dem. Vill man ha lite annat, och vill man ha lite annat som jag har sagt, så väljer ni den. Okej, okay, infoga igen. Om jag väljer till exempel cirkel eller ringdiagram, så får jag den. Så ser jag förhållande mellan dem. Om jag vill att den skulle se ut på annat sätt, till exempel den här med procent i, så ser jag hur många procent har Volvo och resten kan man se på annat också. Det är på annat sätt. Det är på annat sätt också. Så det är olika sätt att göra. Men den där är väldigt enkelt att se. Här är den. Och sen med sina. Så. Det beror på vad ni vill ha. Om vi ska bara ta bort den då. Vill ni annat också infoga? Och då väljer ni fortfarande där, men nu är det lite sådär 3D-aktigt. Och vill ni veta annat så kan ni göra så. Vilka de är det? Vilken procent är det? Det är jättemycket ni kan välja. 3D är de allihopa. Ska vi titta en gång till. Den här tredje. Den är en cirkeldiagram också, men det är lite annat. Vill ni göra på det här sättet? Ja. Så. Väldigt enkelt. Men kanske vill ni inte ha, ni vill inte ha Z, säger vi där. Vill ni ha istället en stapeldiagram? Ska ni göra det? Så. Det finns ett annat sätt också, olika. Det ser ut så. Infoga igen då. Jag ska bara ta bort den. Infoga. Kanske jag kan ta cirkel igen.
så väljer jag. Och sen, om jag klickar här, så kan jag ändra diagramtyp i större. Så kan jag välja stapel där också. Och så har jag två rekommendationer, en som är bara blåa och en med olika. Så ni ser här. Om ni vill klicka den där plus där, så kan man ta axelrubriker. Om jag klickar den, så skulle stå här, skulle stå där är antal, och skulle stå här är bilar där då. Och diagramrubrik, skulle skriva någonting om den här rubriken, om den här diagrammet, så kan man göra så. Men inte alla diagram passar till den här. Den här passar bara till stapeldiagram och cirkeldiagram. Det finns, jag har här, som passar mest när det är linjediagram. Jag ska bara göra den större. Start. Vi låter kalibri. Så. Jag gör det redan med kammatecken. Så här. Jag trycker start där. Så trycker jag den där kammatecken. Eller den där. Det får ni bestämma. Och då här nu då vill jag rita infoga diagram. Men den här gången det är inte cirkeldiagram som passar, inte stapeldiagram heller, därför att vi ska se hur ändras temperaturen som ni ser här. Den har ändrats temperaturen i 7 dagar. Så den som är lättast att använda är linjediagram. Det kan ni använda den här. Varför har jag 2 stycken där? Skulle kunna använda vad de rekommenderar. Ska vi titta på vad de rekommenderar. De rekommenderar den eller den. Om vi provar den. Det ser ut så här. Så första dagen, andra dagen, till 7:e dagen. Det är jättefint. Vill du ändra den till annan typ? Vi har ju yta till exempel. Så. Vi har sett också det innan. Vill ni ändra den till linje fortfarande. Jag ser inte den som de vill. Som jag ville. Jag ser inte den. Om jag avbryter då så infogar jag. Ja, men jag tar bort först den här. Så. Infoga. Rekommenderad. Och så har jag den här med punkterna. Det är den som jag letar efter. Man kan använda det också. Så. Så att man ser punkterna också. Om man vill. Det kan du även göra. Diagram där då. Med yta till exempel. Så ser du att det är. Finns punkter fortfarande. Men jag tycker att den här passar väldigt bra. Eller hur? Ja. Den här temperatur i Celsius ska det vara där. Det blev OC istället. Man kan ändra den. Man kan klicka den. Dubbelklicka. Och sen man kan. Kan man skriva i Celsius. Celsius grader. Kan man skriva. Så man ser hur det förändrats då. Ja, det är väldigt varmt från första början. Ja. Så, jag hoppas att ni har lärt er lite grann om hur man ritar eller infogar diagram i Excel. Eller ritar diagram i Excel. Den här är jätteviktigt att ni måste kunna. Axelrubriker. Skriver ni
grader Celsius. Här skriver ni dagar till exempel. Här. Så skriver ni dagar. Finns mer data etikett. Så det var jättebra. Så att ni behöver inte oroa er hur det är. Om ni ser inte den här Excel på sidan där. Det är bra att ha datatabell. Så har ni temperatur där och ni har olika där. Det var jättebra också. Jag tror att man behöver inte. Man ska ha förklaring till exempel. Vad innebär den där punkten till exempel. Och sen när ni är klara på allt den där så kanske ni kan. Ni vill inte ha den här. Så ni väljer istället linje. Där istället vill ni välja. Så blev det istället så. Så, lycka till. Jag ska gå igenom alla uppgifter i boken. Och om ni förstår inte så. Jag hoppas att din lärare är också duktig i Excel. Ha det bra.